Var här i delar av Svealand, men lite varmare ser ut som att det kan bli nu även i söder och i norr. Och nu tackar jag så mycket för den här morgonen och för min tid här på Nyhetsmorgon under den här sommaren. Det har varit en ära för mig att stå här och presentera vädret för er. Tack så mycket för den här. Lasse. Nej. Du måste ju säga tack snälla för den här sommaren. Åh, gud vad kul. Det var fantastiskt att ha haft det här. Varsågod. Ja, tack så jättemycket. Och det började ju med en kram från Peter Ida, eller hur? Då måste vi ju avsluta med en kram och blommor förstås. Ja, gud, det känns jättevarmt. Det har varit superkul att vara här. Och det, ja, som jag sa sist, det känns som en riktig dröm för mig. Ja, vad härligt. Det hade kunnat bli lite bättre väder bara du hade bjudit på den här sommaren. Ja, exakt. Jag står i samma kläder med lite ostadigare väder. Så det gör ingenting. Vet du vad? Kom snart tillbaka, Lasse. Det har varit en ära att få jobba med dig. Tack så jättemycket. Ja, ta hand om det nu. Det ska jag. Hej då.